Okej, Leo, välkommen. Tack, tack. Hur känns det att gästa i min podd, trots att vi inte sitter i min bil? Det känns roligt, man. Det är bra att du är ung fotbollsspelare som gör någonting av ditt liv. Så det är kul att ställa upp och prata med. Okej. Vi kommer köra två avsnitt. Mm. Den ena kommer vi prata om Arlanda. Mm. Och den andra kommer vi prata om fängelsetiden. Okej. Men innan det så tänkte vi köra lite en... Några frågor som jag har fått från Instagram okay. och YouTube. För jag har ju lagt upp en sån här artikel om att du kommer gästa. Aha, okay, och då okay. har folk kunnat ställa massa frågor. Mm-hmm. Är du med? Ja, det är bara fråga. Okej, okay, så här skriver en användare. Vad tycker du om Einar? För Einar har sagt emot han och kallat han en massa grejer på Insta. Vem har kallat Einar? Att Einar har kallat dig en massa grejer, skriver en användare här. Nej, Einar har inte kallat mig någonting. Jag har konfronterat honom och han säger att han inte har kallat mig någonting. Okay. Så om han har kallat mig något, då har han inte stått för det. Så hoppar vi på nästa. Vad tycker han om Insta-troll? Du vet, de här som skriver massa grejer, de här som har en följare, ingen bild, som skriver massa grejer. Ja, men det är folk som mår dåligt. Det är egentligen folk som är... För det mesta då, det är folk som är bittra över sitt liv. Och de måste få utlopp för sin frustration och sin dåliga självkänsla på andra, ut på andra människor. Så en annan fråga. Frågar han om nutidens gangster kontra mot hans tid? Hur det var på gatan, menar han? Alltså, i dagens läge så finns inte mycket struktur. Allt är väldigt osammanhängande och det finns ingen riktigt mål. Eller alltså, jag tycker inte att de jobbar på att bli duktiga på någonting. För vad man specialiserar man sig i olika saker. Och det fanns ett tydligt mål. Och konstellationerna var inte så osammanhängande som nu. Alltså här hoppar de ju från gruppering till gruppering. Alltså veckovis eller månadsvis. Och så snabbt gick det inte förr i tiden. Förr i tiden kunde man... Tog det tid innan man hoppade. Eller om man ens hoppade till någon annan gruppering. Det var stabilare förut än vad det är idag. Sen har jag en annan fråga. Vad var anledningen till att Kaka inte längre rappade i kartellen? Det var att han inte ville satsa. Vad tycker du om Leif G.V. Persson? Den här gubben, han är helt delig. Han är så här, en sån jättebebis. Och jag vet inte, alltså han... Han försökte ge sig på mig och han gjorde en ful grej när han gjorde den här veckans brott. För jag hade läxat upp honom och han skickade den där kvantoff till mig. Och ja, jag förklarade lite om hur det funkade i rånvärlden och så vidare. Så han tyckte inte om det. Varför blev han inte politiker? Jag, för att jag blev, tyvärr så blev jag kriminell. Jag fattade inte, jag kunde inte, tyvärr så hade jag inte så bra självförtroende och jag insåg inte min potential och det är tyvärr så med många där i orten att de är väldigt intelligenta, smarta och har kapacitet till att skaffa sig en bra framtid och, men tyvärr så väljer man fel väg istället. Vad tycker han om Hanif Bal? Den där, han är en riktig, vad ska man säga? Han är en nyttig idiot för både moderater och sverigedemokrater. För han springer, han liksom gapar och polariserar och kallar människor för trashblattar och bengaler och alltså sätter etikett på människor och sprider bara hat.
utan någon vinst. För han är misslyckad politiker egentligen om du räknar till röster och Moderaternas opinion. Alltså det vill säga deras procent i mätningar, den är inte ökat. Så att killen, han har egentligen gapat och skrikit och polariserat för ingenting. Vad tycker han om Sebbe Staks? Han är min vän. Han är, jag har varit lite besviken på honom, men vi har pratat och så, och vi har träffats och så vidare. Det finns inget otalt mellan oss. Vad tycker han om Mikael Damberg? Det är den där politiken. Jag tycker inte så mycket om honom. Han är en grå sosse bara. Jimmy Åkesson? Han är en riktig hasslare. Han är riktigt halden, Jimmy Åkesson. Han är duktig på att prata. Och han har pratat ner hela Sverige. Men innerst inne så är jag en nazist. En fascist. Han började med... En smink nazist är han. Och sista... svensk media. Svensk media, de jag tycker att de har tappat, eller för mig har de tappat förtroende, för att de har köpt allt, mer eller mindre allt som SD har skickat ut till dem, och de gick på den här de hakade på den här trianguleringen som Moderaterna, Kristdemokraterna, Liberalerna höll på med. För att trianguleringen, det är när man närmar sig ett annat parti för att liksom ta deras väljare. Och jag tycker att svensk media hakade på där och hjälpte till att polarisera Sverige ännu mer. Där fick ni svar på några frågor ni hade ställt. Så nu ska vi in i de andra ämnena då.